Vi tar några exempel från eran bok. Bestäm eh, vinklarna ACB och ABD. ACB, den här vi pratar om och ADB, det här pratar vi om. Enligt den som vi har gått igenom då har vi alla randvinklar på samma är lika stora och de har samma eh, vad heter den Medelpunktsvinkel. Så vi ska använda den. Det vill säga... Okej. Okay, vinkel A, C, B är lika med vinkel A, D, B. De är lika stora. Då så. Hur ska vi gå vidare? Eh, vind, en, randvinkelsatsen är det här. Randvinkel. Det är samma. Randvinkel. Satsen. <göld> Satsen. Problemet är hur ska vi gå vidare? Kan vi titta? Den här är lika och den där, bägge två är radien. Så har vi en likbent triangel, så har vi om vi kallar den här för y så är y lika med... och den här är x. Vi kallar för eh, 28 grader. man, Nu är jag mycket, mycket förvirrad. Fel. Fel, fel så har vi y adderat med x adderat med 28 grader är lika med 180. Den skulle jag eh, säga. Men x är lika med 28 grader. Det ska vi titta här först. Eh, vinkelsumma i en triangel kan vi använda där. Och den här är basvinklar eh, i en likbent triangel. Är lika. Så, så att vi har Y, därom är i, där 28 grader. Där är 28 grader är lika med 180 grader. Så är vi I är lika med 56 grader. tar vi direkt den, där är 56 grader så att vi kan flytta den på andra sidan. Så är det 56 grader. Eh, så att i är lika med eh, Vad blir det? 180, 4, 7, 2, 124. Gör det då? Okay. 124 grader. Det vill säga. Vinkel A, C, B är lika med vinkel A, D, B är lika med. Y dividerat med 2 och det är fortfarande randvinkelsatsen som säger så. Randvinkelsatsen. Alltså Y är dubbelt så stor som ACB. Det vill säga, vi har 124 grader, där med 2. så får vi 62 grader. Så den här är 62 grader, det här också är 62 grader. De är lika stora enligt randvinkelsatsen. Ska vi titta på någon annan exempel? Eh, det här är förhörning. A, D är inskriven i en cirkel Vinklarna a, b och c förhåller sig som 3, 4 till 7. Om det här är 3x, a, det betyder att b är 4x, c ska vara 7x. Kan du välja? Jag skulle räkna vinkel d. Vad säger den? Eh, den säger så här att om jag har en inskriven rektangel. Ska vi titta kanske där. Här, om jag har en inskriven rekt, äh, rektangel eller fyrhörning mot stående sida är vinklar 180, säger den. Vi kan använda den motstående vinklar är 180, så har vi eh, 3x och därmed 7x är lika med 180 grader. Är det fortfarande randvinkel, randvinkelsatsen? Är det? det ingår i randvinkelsatsen. Eh, så att vi har 10x är lika med 180 grader. Vi är med 10, dvd 10. Så är vi x är lika med 18 grader. Det är samma sak med den här också. Vi har 4x adderat med d. Vinkel d är lika med 180 grader. Och vi är också Randvinkel. Satsen. Så har vi 4 multiplicerat med 18 grader plus... Eh, nej, inte det. triangel. Vinkel... Vinkel Vinkel. D är det, lika med 180 grader. Eh, 836, 72. Så Vissa treor här är 72 där, vissa treor här är 72 där. Så vinkel... Nej. <laughs> vinkel D är lika med 8 för 72 grader där då. Eh, 118 grader. Eller 0 minus 28. 10, en 7, 7 och okay, 0. 108 grader ska det vara. Eh, man kan precisera också. Eh, Fyrhörning. Hörning inskriven i en cirkel. Precisera. Men det kommer från så. Men vi följer vad är en bok för, så att det blir, ni blir inte blir förver förvirrad. Fyrhörning inskriven i en cirkel. Så. Och Det är lite krångligt med den här randvinkelsatsen och medelpunkt randvinkel och eh, vinklar. Eh, men lycka till. Vi ska gå igenom varenda uppgift eh, framöver. Och, eh, men eh, det bästa ni, du kan göra är att lösa dem själv, själva först. Och sen när det är stopp där så tittar du på mina eh, genomgångar av uppgifterna. Och sen frågar du också naturligtvis din lärare. Om jag är din lärare så frågar du mig. Jag uppskattar verkligen det. Så lycka till.